Everything okay with the system? It's working. Har vi bra penna? Har vi annan penna? Kom igen, Amda! Den funkar inte. Din så länge bara så. Ska Seppe, hon heter, vad heter hon? S-H-A-H-D. Kiani. Slaget med, det var inte slag, det var nick, han nickade med huvudet. Det var inte för slag. Först då. No, just click it. Ja. Hej!
till nästa match. Ja, jag vill kolla om det är sushin så inte blir fel. Ja, det är jag planerade redan nu. Ja, det är därför. Vi har dåligt med pennor. Jag vill ha pennor. Okej, det blir sushi också. Och så, sushi och då släpper, då kan inte hon vara matta. Inte matta. Vi behöver bara en kandel. Vi kan vara kandel, så det är okej. Okay. Och de andra det är okej. Okay. Sen Ati ska vara här. Och Seppert, du ska ha matta. Jag går in i mitten. Ja, du ska ha matta. På grund att hon kan inte. Så jag kan ta pengar bara så.